Vilket tal är störst? Ln, 3 eller 1? Okej, då får vi ta och börja fundera på vad som hör ihop med talet ln. Och den naturliga logaritmen hör ihop med basen e. Och talet e, det är ju ungefär 2,71. Vi kan ta e upphöjt till 1 så kan vi titta vad det här Talet är 2,71828. Vi kan ta det här 828 också så vi får några fler decimaler. Och det är ju detsamma som att ta E upphöjt till 1. Så om jag skulle vilja ta LN E upphöjt till 1 då. Som är 2,71828. Så söker jag då exponenten till basen E som ger det här talet. Och det här det blir ju detsamma som 1. Så ln e. vi kan sudda bort den här upphöjda ettan. L -n e. den är lika med 1. Så det här betyder ju då att LN 2,71828 Som då är ungefär detsamma som e Är lika med 1 Så LN, det där talet, är lika med 1 eller väldigt, väldigt nära 1 Så eftersom då LN3 3 är större än det där. Vi kan skriva 3 är större än 2,71828 så måste Ln3 då vara större än Ln 2,71828 som är ungefär lika med 1. Så Ln3 måste vara större än 1. Så vilket tal är störst, LN3 eller 1? Jo, det är talet LN3. Så svar LN3 är större än 1 eftersom 3 är större än det här talet E.